Hej hej på er allihopa. Det är jag här, Anna på Via Hov, och jag tänkte bara lite snabbt ha en liten produktvisning av EasyBoot Glove, Backcountry och Glue-On. Det är tre syskon kan man säga i den lilla EasyCare-familjen. Och varför jag tänkte visa dem är framför allt för att vi fortfarande håller på att sälja ut EasyBoot Backcountry och har rea på dem. Och jag har ganska mycket kvar i lager som jag vill sälja ut, och jag tänkte visa hur den skon ser ut på nära håll för er som inte är så bekanta med den, och visa hur den påminner lite om de andra modellerna som vi också säljer då. Så jag tänkte jag skulle börja med att visa EasyBoot Glue-On. Det här är liksom bara själva skalet till de här modellerna, och eftersom det saknas överdel här så måste man ju limma fast den här. Så det är en limsko som en del använder på tävlingar och så, några dagar på distans till exempel. Så kommer här EasyBoot Glove, och den har en liten gaiter upp till. Ser ut så här. Den är väldigt populär bland distansryttare också, för att den här gaiten är väldigt mjuk, neopren. Och den är extremt ovanlig, den gör skav, den sitter inte liksom åt speciellt hårt eller så. Och här finns det ju, det här sitter ju bara över själva hornet. Så att det finns liksom inga vassa delar som vidrör hästens hud, så att den är väldigt bra för skavkänsliga hästar specifikt. Kan ju visa hur den ser ut på en den här hästhov. En liten litet fejkben som vi har här. Så, alltså jag har satt lite benvärmare. Jag kan ju bara dra upp dem lite. Lite fiffiga benvärmare har jag satt på de här benen. Så här ser alltså EasyBoot Glove ut på nära håll, och den har vi inte rea på just nu. Den har vi alltid i lager och säljer. Sen passar inte den här hästmodellen, är väl inte optimal i formen till just de här. Som ni ser är det en vinkelförändring. Den behöver ha exakt samma vinkel på hoven som det är till skon, för annars så kommer inte den sitta på speciellt bra. Och det här är ingen bra passform kan man säga, för den här lilla skålan här ska egentligen öppna sig lite grann, och den ska sitta lite tajtare helt enkelt och ha en vinkel på hornet, på hoven, dorsalt och medialt och lateralt, som passar till själva skalet. Annars är det ingen vits att ha de här skorna, då sitter de inte, eftersom det är bara själva skalet på skon som liksom håller fast alltihopa. Så det är jätteviktigt med en tajt passform på de här. Men har man en häst med hovar som passar just till den här varianten, så är det väldigt, väldigt bra skor, och väldigt många nöjda användare över hela världen som använder de här. Det är en av de äldsta, mest populära skorna i hela världen, och det är ju för EasyCare har funnits så länge och är det största bootsföretaget i världen. De här skorna är ett av deras flaggskepp kan man säga. Så att det är en storsäljare, och den har vi på Via Hov. Och vill man ha ännu tajtare passform på dem så kan man köpa en powerstrap och sätta på fronten, så den dras ihop lite mera. Och som sagt, det är någonting som vi kommer fortsätta sälja. Så det finns i lagret. Men då kommer vi då till syskonmodellen, EasyBoot Backcountry, som är en annan typ av sko. För till skillnad från de andra två så går den inte nedanför kronranden, utan den går upp ovanför kronranden. Så. Och det är mera fritidsboots kan man säga. De har en liten högre, alltså de går upp högre kring hoven. Och den ser ut så här. Den påminner väldigt mycket om typ Cavallo, som också är en sån över kronranden boots. Också liksom i fritidssegmentet om man säger så. Jag brukar dela upp boots mellan sportboots och fritidsboots eller heltäckande boots. Och med heltäckande boots menas egentligen bara att bootsen går upp över kronranden och täcker den större delen av hoven. Och jag kan öppna upp den här skon, så får ni se hur den, och sätta på den på plasthoven här. Så kan ni också få se, jag ska öppna upp bakre, har den en kardborre. Så kan ni få se hur den ser ut på en hästhov. Här är då öppningen bak till. Och då kan man öppna upp den ganska mycket, som ni kan se. För att göra det lite enklare att sätta på den här på ett hästben eller en hästhov, så gör jag så här med frontgrejerna, med frontgaten, att jag sätter den så den kommer ur vägen lite där. Den här går att vika ner med lite våld, men jag tycker inte att det är något
Inget måste att göra det. Så att ja, jag lyfter upp lite här så ni kan se. I med hoven. Ursäkta mig, men jag måste använda lite lättvåld här. Så, där sitter den i. Och den är väldigt mjuk och skön här på insidan. Den har liksom mjuk neopren här bak till. Så att det inte ska skava eller trycka eller någonting. Sen finns det ju självklart alltid mer eller mindre skavrisk när man har någonting som går upp över kronranden och som ligger upp mot hästens hud. Så ser den ut när man har satt på den precis. Och så ska jag spänna fast den. Då börjar jag med bakstycket där. Så. Och där. Det är den. Det är kardborre. Och för att hålla det här på plats så är det en extra rem här bak till. Och det är också kardborre. Och den sätter man i en rem. Jag vet inte om det syns här nu. Som man drar tillbaka så. Och den här remmen, det är lite grann förslitvara eller slitningsvara kan man säga. Eftersom att det är kardborre och hästarna kanske trampar på sig själva och sådär. Och den är utbytbar. Så det är bara att trä ny här sen. Och man skulle lika gärna kunna ta ett spännband. Man måste ju inte ha kardborre. Jag vet andra som har tagit typ skärp och liknande och satt så här. Så det är ju ett alternativ då. Så den ser ut så här. Och den är som sagt en heltäckande modell. Och den är väldigt mjuk här runt om. Det är väl inte den absolut mest mjuka bootsen på marknaden. Men den är mjukare än Cavallo som är många hästar upplever som ganska hård. Men den är inte lika mjuk som till exempel Confusion-modellerna. All Terrain, Ultra och de här skorna. Så det är lite mitt emellan där. Så att är det så att hästen är skavkänslig så är det som alla andra heltäckande boots. Så att det kan vara bra att förebygga skav. Och mitt bästa tips för det är att ha pälsglans på benen och tvätta och hålla rent. Framförallt så att det inte är smuts inne i skorna. Och sen kan man också ha sådana här benvärmare. Och det är ju egentligen benvärmare för människa. Som jag har då tagit in i shoppen för att man kan ha dem på hästars ben. För att de är lite större. Och det, alltså, jag tänker att man behöver inte ha någonting som är speciellt avsett för hästar. När det finns sånt på människosidan som funkar. Så i början så brukade jag köpa strumpor till exempel. Och trä över, klippa av tån och trä över. Och den ska ju då sitta nere på hoven också. Så att hästen står på strumpan. Annars åker den gärna upp. Men så här ser i alla fall Easyboot Backcountry skon ut. Och det är en väldigt bra fritidsboots för fritidsridning helt enkelt. Uteritter och lättare träning och sådär. Och ja, liksom hobbynivå kan man använda dem till. Och de har en ganska tjock och hård sula som tål väldigt mycket slitage. De har ju samma sula alla de här skorna. Och Easyboots är ju kända för att ha de mest slittåliga sulorna på marknaden som håller väldigt länge. Oftast så har folk de här skorna i flera år. Gaten är också utbytbar så att om man skulle slita ut den i förtid så kan man byta den och behålla själva skalet. Och eftersom vi säljer ut den här skon nu så kommer vi inte lagerhålla reservdelar. Men det går ju att köpa det från leverantören. Det går ju att beställa från USA. Och det kanske finns andra återförsäljare som har dem på närmare håll också. Så det går ju att få tag på dem även fast vi inte kommer att sälja reservdelarna just. Men köper du de här så kommer du ha boots förhoppningsvis i flera år. Eftersom det är det som de flesta användare rapporterar om att de har dem väldigt länge. Och själv hade jag ett par Easyboots tidigare. Det var mina första boots jag skaffade var Easyboots Epic. Och de hade jag ju i 3-4 år i alla fall. Och sen sålde jag dem vidare. Och då ville ett surridningsföretag köpa dem av mig. För de behövde skor och då var de knappt slitna. Så väldigt bra skor i alla fall. Till hobbyridning. Och jag är lite ledsen för att jag blir tvungen att sälja ut dem här. För jag gillar dem väldigt mycket. Men eftersom de har hamnat lite i skymundan. Det har funnits så många andra modeller som har blivit populärare så har de här varit lite doldis skor och inte sålt så bra så att jag får offra dem just nu. Kanske att vi tar in dem i lager senare igen om det finns intresse för det och vi har plats för dem helt enkelt. Så gå in på www.vh.se och gå till fyndhörnan och kolla för där ligger alla nedsatta priser och reaprodukter och sådär.
Och jag kommer då förmodligen successivt sänka priset ju fler jag säljer. Så att de sista som blir kvar kommer väl förmodligen vara ännu billigare än de som ligger där nu. Så det var bara det jag ville säga. Och har ni några frågor så är det bara att mejla och höra av sig och ringa och fråga eller kommentera. Så får ni ha det så bra. Ta hand om er. Hej då!